Den här dagen hade vi köttsoppa till middag i Katthult. Lina hade hällt upp soppan i den blommiga soppskålen och nu satte sig alla kring köksbordet för att äta. Middagen är klar! Ja, nu ska det bli gött med middag. Vad blev det? Köttsoppe! Köttsoppe! Det är gött det! Ja, det är gött det. Ja, pumpa på alla! Ja. Här vill en visse. Ja, nu blir jag glad igen. Lille, du har väl inte glömt att jag har